I dagens studio Åsö Fotboll har jag och Nisse fått sällskap av succétränaren Marcus Lantz. Vi stänger ner Svenska Cupens kvartsfinaler och går igenom de återstående åttondelsfinalerna i Champions League med extra fokus på Chelsea Atletico Madrid. Och så får vi förhoppningsvis reda på var Marcus Lantz tränar nästa gång. Då är vi ju här i omklädningsrummet i Studio Åsö Fotboll. Och precis som vanligt nu när det är Champions League under hela våren, så ska vi försöka ta ett grepp om nu är de sista fyra åttondelarna som ska spelas. Vi har en jämn match och några döda matcher, va? Ja, så är det ju tyvärr. Vissa lag är lite för bra för de andra. Men några matcher lever. Det är kul. Och Marcus Lantz, varmt välkommen hit. Tack så mycket. Hur är läget med dig? Bara bra, står med såna här två legender, så kan man inte må annat än bra. Vi återkommer till Marcus tränarkarriär lite senare, vad som händer nu och sådär, det blir ju spännande att höra. Men Champions League, hur följer du det? Mer än kanske annan typ av fotboll. Mm. Nu börjar dra ihop sig, utslagningsmatcher, så att följer det ganska rejält. Kan man plocka upp liksom trender och sådär från de bästa lagen och liksom adaptera in i allsvenskan? Man kan ju kika lite på hur de jobbar, men sen samtidigt är det en helt annan kaliber på spelare. Så att, man kan inte ta med allt. Rätta munnen efter matsäck. Ja, lite så tror jag. Den matchen som då kanske tydligast lever, även fast Chelsea har satt sig i en bra sits, det är just Chelsea Atletico Madrid då, som 1-0 till Chelsea i första matchen som spelades i Bukarest. Nu ska de mötas i London. Och om vi börjar med hemmalaget Chelsea, otrolig form nu under Thomas Tuchel. Ja, sen han kom in. Jag vet inte hur den statistiken ser ut. Men de har inte förlorat än. De har inte förlorat och han har ju verkligen täppt till bakåt, kan man säga. Och liksom, det är väl lite målskyttet, tycker jag väl, hur Giroud har väl fått lite mer speltid än tidigare. De har ju bra spelare och det känns som Tuchel nu bara fått in och fått lite energi i det. Man tar Tuchel då. Är det mer att han är på riktigt eller var att Frank Lampard inte riktigt var redo för Chelsea? Ja, men han har gjort det. Det blev väl alltid så när kommer en ny tränare in, så blir det lite, det brukar alltid bli ett lyft på något sätt. Och sådär. Så han har fått fart för sina tyska landsmän i alla fall. De har börjat att bli bättre. De hade ju jätteproblem och var inte alls i form och hade stora förväntningar på sig. Så de har väl börjat röra på sig lite mer. Så att, men det är en kombination tror jag. Vi tittar på hur det såg ut senast och som vi var inne på, eller som Marcus var inne på här, Timo Werner har väl kommit igång lite grann. Han var ju allergisk mot att göra målet ett tag där under Lampard. Men vad sticker ut i övrigt i det här laget? Han har mixtrat rätt mycket med uppställningar. Alltså det man såg i första matchen tycker jag, det är en jäkla press och då är löpvilliga. Så att de sätter Atletico en hög press och springer som tusan. Werner och Havertz och sådär. Så han har ju gått in, det är nästan samma spelare som startar. Tycker jag. Det är bara att han har ändrat lite grann, fått lite mer fart i och högre press och ställt lite högre krav tror jag. Så, jag tror inte de kommer spela likadant nu. Nej. Jag tror att de kommer sitta lite djupare och spela lite mer på resultatet mot Madrid i London. Så, men det, Giroud, han gör ju sina mål. Vi återkommer till Giroud. Vad sticker ut för dig, Marcus? Nej, men jag tycker mer framförallt att de släpper in oerhört lite mål. De släpper inte till så mycket chanser heller. Det tycker jag det har blivit. Och då är ändå Thiago Silva skadad. Ja, när man vet ett signum. Liksom vilka de än har kört in i backlinjen där bak, så har det fungerat på något sätt. Och då, känns som att alla vet vad de ska göra. Och där har de imponerat. Mm. Som sagt, sen framåt har de kanske inte kanske gjort sprudlat. Lite. Nej, de har inte gjort så. Men håller man nollan bakåt så dyker det alltid upp någon chans framåt och det har de gjort, de har tagit vara på det. Så att, nej, men defensiven har de verkligen satt, så det imponerar. Det är väl så att Chelsea inte ens har släppt in mål de fem senaste och jag måste ju säga att jag tycker Mason Mount har varit väldigt bra även under Tuchel. Men Olivier Giroud har vi valt ut, Nisse. Det är lite katten här med 9 liv. Han står där och gör sina mål och så gör han ju bara snygga mål. Alltså, jag gillar ju Giroud. Jag tycker han har ju nästan en liknande roll i Frankrike. Mm. Där det finns enorma talanger som kommer upp, men det är alltid han som spelar. Han spelar där framme och så kommer det lite folk runt omkring honom och han gör sina mål.
Så han börjar komma upp i åren sådär, men jag gillar honom. Han är stabil. De har satt sitt bra läge i alla fall mot Atletico Madrid. Har 1-0 med sig från första mötet. Ska nu spela på Stamford Bridge. Atletico Madrid då, det börjar darra lite i Simeones gäng. Ligan var ju klar här för 4 veckor sedan. Ja, det var ju lite så. Och det känns som de trodde den var klar också. Så att, nej, det har ju gått lite grus i maskineriet om man jämför med hur det var för ett par veckor sedan. Så att ja, får se om de kan komma på banan igen här och skaka om Chelsea då. Lite överraskande med Diego Simeone att han står väl ändå för den här otroliga grintan och vinnarskallen liksom. Men nu verkar det darra lite. Ja, men det känns inte som att han har stått och softat vid linjen, för det gör han aldrig. Han brukar elda på dem bra, så att han får väl kliva upp ytterligare ett snäpp om det nu går att göra det. Vi tar en titt på hur Cholo Simeone ställde upp senast då, och det är väl inte riktigt likadant som det här Atletico som gick till 2 Champions League-finaler med Godin och de här gubbarna. Det är lite mer framåtlutat och lite mer roligare att titta på, kan man säga så? Ja, det är på grund av andra spelare, andra typer av spelare, och liksom det laget han hade då, det har han byggt upp ganska länge. Han har varit där länge nu, Simeone. Så det är nya spelare och lite mer fart och fläck, lite mer öppnare. Inte det här, vad ska man säga, lite elaka Madrid som man var tidigare. Nu är det lite mer frid och fröjd. Lite mer fritt. Det flödande fotboll. João Felix tycker jag är en väldigt fin spelare, men han har inte riktigt tagit det här sista steget, tycker jag. Nej, det stämmer. Nej, men lite andra spelartyper som de har. Som sagt, lite offensivare än de har varit innan kanske. Så att, vilket, ja, det är kul att se på, men det kanske, de har ju varit lite mer framgångsrika innan i det andra, lite mer destruktiva om man ska säga så då. Luis Suarez knyckte man ifrån Barcelona. Det går väl en rykte om att till och med Barcelona fick betala för att Suarez skulle hamna i Atletico Madrid. Och där måste man ju säga att det kändes som att Diego Simeone gjorde ett fynd och Barcelona saknar Suarez. Ja, men det är ju målskytt. En riktig målskytt. Så att, nej, men det, och tittar man tillbaka på Barcelona så är det väl det de saknar kanske. Någon som gör de här målen där framme. Så att Atletico kan vara nöjda med den värvningen. Har han ett par säsonger kvar i sig, Suarez, eller är det sista rycket? Ja, men jag tror han har den här ungen. Inte i Champions League, kanske man ska säga då. Han har inte hittat målet i Champions League. Det är överraskande svår i Champions League. Ja, faktiskt, vilket är väldigt olikt. Så han är nog... Jag tror inte han är glad när inte han gör mål. Nej. Jag tror det är väldigt viktigt. Jag tror att han kan nog bita ut eller bita någon för att göra ett mål. Det har han ju gjort tidigare. Så nej, han vill nog in och göra mål. Jag tror säkert han är de här som visar hunger. Så han kommer vara kvar. Passar bra in i Simeones stil. Hur går det då? Jag vet att du återkommer till ett annat spel, men om du ska ta tecken här då? Jag tror att det kan bli ett Chelsea räcker med att de kryssar där, och med tanke på deras defensiv som de har satt bra så här, så tror jag på att ett kryss, det är inte helt dumt. Helt oväntat om det blir det. En match som kanske inte är så lurig, det är ju Bayern München Lazio 4-1 till tyskarna i Rom. Det här är ju stängt, va? Ja, men så är det. Bayern München hemma också. Så att, nej, men den är färdig. Det skulle överraska något enormt om det skulle hända något annat, att inte Bayern går vidare. Så att, nej, den är klar. Känns som de nästan tyckte synd om Lazio i andra halvlek. Alltså, det hade ju kunnat bli 10-1. Ja, det svåra här är ju att liksom veta hur Bayern München tar sig an den här matchen. Vilka spelar om är Lewandowski på planen, så är han god för 2-3 mål. Ja. Känns som, liksom... Jagar väl Haaland nu också, ja, i skytteligan. Precis, så liksom det är Haaland och sen är det en massa andra på 6. Så det, men det, de kommer ju vinna ändå. Det tror jag. Det är lite bara frågan på vilket sätt de gör det, skulle jag säga. City tar emot Borussia Mönchengladbach, och det här är väl också klart. City med sig 2-0 från Tyskland. City ser rätt bra ut nu. Ja, men det gör de. De har ju ångar på i ligan. Samtidigt som Gladbach har det tungt i Tyskland och lite turbulent med tränare och byte och saker och ting där nere då, som är på väg. Så att, nej, men det är samma där. Det är nu frågan om hur mycket City vill ösa på framåt. Men nej. De vinner det ganska klart, känns det som. Sista åttondelen är då Real Madrid-Atalanta, som de krånglade fram en 1-0-seger Real i Bergamo. Men det var inte mer än så. Nej, det tycker jag är lite halvlurig också. För det är inte helt klart att Real går vidare, känns det inte. Nu hade de väl
lite flyt i ligan i helgen också, då, där de gör, avgör i slutet. Där det kändes som på förhand det skulle kunna vara en behaglig resa och kunna vila lite spelare inför just den här matchen. Men de fick slita på in i det sista här. Så att, och Atalanta, ja, kan säkert överraska på något sätt. Men ja, nej, den är inte heller helt, helt given. Ja, det sprudlar inte om Real Madrid. Nej, det gör det, ska vi inte. Säga. Men Sergio Ramos är nu tillbaka och jag måste säga att jag tycker det här är kanske det bästa spelet av alla fyra åttondelar. Det är Real Madrid seger 2-0-9. Det här släpper de aldrig, tror jag. Ja, kör på det då. Ja. Jag kommer köra på det. Då ska vi efter de här matcherna ha klara kvartsfinallag. Och på tal om kvartsfinaler så ska vi upp till Vippen nu och dissekera de tre kvartsfinalerna i Svenska Cupen som avgjordes i helgen. Nu har tre av fyra kvartsfinaler spelats i Svenska Cupen och vi skulle tagit sikte på semifinalerna till helgen. Men vi börjar ju där med den som inte spelades, nämligen Hammarby-Trelleborg, där ett coronautbrott i Hammarby gjorde att den matchen inte kunde spelas, Nisse. Mm. Och vi vet faktiskt inte när den här kommer att spelas, när vi spelar in det här i alla fall. Nej, och det är intressant, för vi vet ju att semifinalerna ska ju spelas förhoppningsvis i helgen. Så snabba beslut blir det då. Vi får väl se vad den här veckan ger i fråga om när den här kvartsfinalen spelas. Men de som har spelat, så var det ju toppmöte på Platinum Cars Arena, tror jag den heter, i Norrköping nu. Och Häcken löser det, 3-2. Ja, bra match faktiskt. Bra test för båda, skulle jag säga. Men jag gillar Norrköping. Ser vassa ut, men öppnade upp lite för mycket, tycker jag. Och släpper du in tre mål, att det är lite för enkelt, skulle jag säga. Ja, då får nog Norling och då får det tufft. De måste nog täppa till lite bättre bakåt, Norrköping. Vad tror du Rickard landar någonstans i år? Han har ju varit ute och svajat i ytterligheter i sin fotboll. Vad tror han gör med Norrköping? Det ska bli spännande att se. Norrköping hade lite tyngre år förra året, tabellmässigt i alla fall, om man tittar på vad de förväntar sig att ligga någonstans. Så att det känns som han har mycket att vinna där. Det känns som han har ett bra utgångsläge. Och det ska bli spännande att följa Norrköping. Hur de kommer att agera och hur de kommer att spela. Så att stå upp bra mot Häcken. Ett Häcken som kom högt upp förra året. Och det kommer de väl göra i år igen? Kommer landa där uppe också. Med Jeremy Finn och de har ett kanongäng. Så att göra en bra match mot dem, det är ett bra styrkebevis. Djurgården då, vad man nu ska säga om Djurgården, de bara maler på och gör mål och vinner sina matcher, även fast jag personligen tycker att det ser lite skört ut, men det är svårt att vara allt för negativ när de bara... Ja, de bombar ju sen. Alltså det, liksom, det kan ju se skört ut, absolut, men gör du 1-0 och 2-0, det är ganska lätt att spela fotboll då helt plötsligt. Och de har ju en form av lite så här kontringsaktigt, att de liksom ganska rakt faktiskt, eller kanske rakare än vi är vana med. Och det är så svårt att uttala hans namn. Chilufo, ja. Yes. Liksom, vilken utveckling. Han har varit fantastisk i början här. Och ett ständigt hot och faktiskt kvalitet. Både på avslut och assist. Känns som en bra ombyggnad. Snabbt bra ombyggnad av Bosse och Kim och Tolle. Och sen får man väl ändå säga att Västerås är den stora skrällen i år, Nisse. Man slår Degerfors efter förlängning. Och de ska väl inte skämmas för något, Västerås. Det är ett bra lag de har slagit ut. Absolut. Tittar man, alltså, man tittar nu på vilken lätt. De fick en lätt match, men de har passerat Halmstad och Malmö redan. Vilket är såklart är starkt. Och det är inte lätt för de här sämre lagen, om man säger så. De mindre lagen, att ta sig vidare i det här systemet med grupper och sånt där. Men det här var en häftig match. Ja, sena mål och straffar och straffmissar. Och, det var en bra cupmatch var det faktiskt. Det var det. Och Västerås hamnar nu på Bravida Arena i semifinalen mot Häcken borta. Där tar det stopp, va, Marcus? Ja, men det... Det ska det göra. Ja, men det gör det. Men som sagt, man ska inte underskatta Västerås, för de har gjort ta sig till en semifinal med de lagen de har slagit ut. Det är imponerande, så man ska inte ta någonting ifrån dem. Det är bra gjort. Mm. Men den här biljetten in till en final, det missar inte Häcken. Hemma hade det varit borta kanske något, men hemma på Bravida, det ska ruskigt mycket till om de inte löser det. Det är ett kontringslag. Det är det, och det har vi fått höra. De är duktiga på det, men jag vet inte om det räcker. Nej, det här släpper inte Häcken. Nej.
Då spelar Häcken alltså final i Svenska Cupen, och då kanske man ska börja titta på fjärde platsen i Allsvenskan. Den skulle ju då kunna ge Europas spel, va? Men det återkommer vi till. Den andra semifinalen är ju då som sagt inte klar. Djurgården spelar hemma på Tele2 mot antingen då Hammarby, Stockholms derby eller Trelleborg. Om vi börjar med den matchen då. Hammarby har väl liksom favorittryck på sig i alla fall. Ja, Trelleborg är nog väldigt nöjda där de är. De har också passerat flera allsvenska lag. Alltså, de hade en lite jämnare grupp. Mm. De har Örebro och Sirius som tabbar ut sig själva, kanske man kan säga. och Trelleborg halkar in här. Så de har, Hammarby är nog för bra här, även om Trelleborg också är ett bra lag. Så tror jag Hammarby hemma är, de är för starka. Vi ser vad Trelleborg har att säga om det, men vi måste väl först avvakta när den kvartsfinalen spelas, så vi får helt enkelt återkomma till det när besked kommer. Vilka vinner då cupen till slut? Jag tror jag har Häcken som slutsegare. Ja. Jag tror de har fått ihop det på ett bra sätt. För att jobba i många år, alltså Häcken får ju jobba i lugn och ro där uppe. Det är ju ingen som förlorar som blåvitt. Nej, men så förlorar blåvitt, så skrivs det fyra sidor om det. Förlorar Häcken, så är det är inte så mycket. De har inte den pressen på sig. De får jobba i lugn och ro och har inte det trycket på sig. Så att de smyger med lite. Och de blir vass. Jag tror de blir ruskigt bra detta året också. Och Häcken hade inte helt ordinarie lag heller. Nej. När de slog ut Norrköping borta. Så de har nog, de känns stabila skulle jag säga, just nu. De har nog kommit längst i alla fall. Mm. Och jag håller dem som favorit också faktiskt. Några som det gnisslas om ordentligt, det är ju då svenska mästarna Malmö FF. Nu spelar man en dubbelmatch här mot Elfsborg. Med den matchen där i alla fall Malmö såg ut att vara mest ordinarie, även Elfsborg. Vinner alltså Elfsborg med 4-0. Vad händer? Alltså där, jag vet inte om Marcus håller med mig här, men man njuter lite. Det är lite tufft. Ja, men det är lite tufft i Malmö nu. De har 100 000 miljarder kronor och liksom, du vet, ekonomin, och de prenumererar på SM-guld och Champions League och Europaplatser. Så det är så, varför blev det så här då? Helt plötsligt, de har ju spelarna. Det är ju samma spelare. Det är liksom samma mindre, spelare, liksom. 4-0, ja, det är... Vad är det som händer där? Rasmus Bengtsson, Tomasson. Man får inte reda på allt vad som händer in-house, skulle jag säga. Men det är, man tittar ju med stora ögon väldigt så här, vad blir av det här? Hur stora växlar ska man dra på det? Nej, men det är klart, ett sånt lag som Malmö, och sen då att man åker ut i kuppen också. Mm. Och man säger att man satsar på allsvenskan. Ja, det kanske de gör, men med ett sånt namnkunnigt lag och de pengarna på banken, så ska man både kunna vinna kuppen och allsvenskan utan några större bekymmer. Att man sen åker ut i kuppen, då känner man att de har fått sig en knäpp på näsan. Mm. Och sen då någon vecka senare så åker man och blir krossad med 4-0 mot... Så, ja, det är något som inte helt stämmer. Inleder också allsvenskan med Hammarby hemma, Häcken borta. Det kan ju gå... Den går snabbt i hockey, säger man väl. Vi ska landa i veckans speltips. Förra veckan var väl... Ja, Fredrik Söderström höll fanan högt med att Porto löste det mot Juventus, men du och jag får ta nya tag. Ja, det är under all kritik. Tottenham höll inte. De rött kort och allt möjligt och lite sköna mål från Arsenal. Så jag hade Tottenham borta där. Nej, vi tar nya tag. Upp på hästen. Jajamän. Vad händer den här veckan då? Det här, vi lämnar Svenska Cupen och Champions League och går in i Europa League, gör vi. Nu jäklar, nu bryter vi alla normer. Men Rangers, Stevie G, segrarna i skotska ligan. De har fått fästa och de har eufori och de är glada. De har 1-1 och går på som första matchen. Och de vinner här av bara farten på grund av att de har druckit så mycket Guinness. Rangers, Slavia Prag, 1-2-22. Det tror jag är ett jättebra spel. Jag tror att Rangers skulle kunna vara med och hugga rätt långt fram i Europa League, faktiskt. Marcus då, var landar du? Ja, lite mer safe spel känns det som. Kanske inte så jävla sexigt spel, men det handlar ju om att vinna. Och vi var inne på det innan. Chelsea, Atletico Madrid, tror det blir målsnålt. Tyskarna har fått ordning på försvarsspelet och det har lite tyngre i Madrid, så jag tror inte det blir någon målfest. Så att under 2,5 mål är väl det jag tror. Mm. Som sagt,
Inga jätteodds på det, men bättre att få in det oddset än att inte få in något odds alls. Så är det. Helt rätt, helt rätt. Under 2,5 i Chelsea Atletico till 1,67. Jag är bara lite inne så här, just med bortamålen i andra mötet, att det skulle kunna öppna upp sig. Säg att Atletico tar ledningen med 1-0. Vart tar den här matchen vägen då? Mm. Eller du tror att det blir stängt så pass länge att det är liksom 1-1? Eller? Jag tror inte de kommer ta ledningen med 1-0, så då är det färdigt. Ja, då är det ju, 1-0 kommer i 88, det spelar ingen roll. Jag landar också i torsdagens Europa League. Stormötet Milan-Manchester United. Jag såg första mötet, jag tyckte Milan var mycket bättre än vad United var. Och det var ju minst rätt, alltså det var väldigt rättvist att de fick in 1-1 till slut. Jag tycker de borde ha vunnit den här matchen. Och jag vet inte riktigt hur oddsättarna har tänkt här, om man är så förtjusta i Manchester United. Men att Milan hemma ska stå i 3,38 och vara super underdog, det är för mig obegripligt. Så att då måste man hugga på det här oddset, för jag tycker att det är för högt. Så Milan United 1-3,38. Ja, den långa kommer väl hänga dit något mot sina gamla kamrater. Det är ju känslan i alla fall. Vi ska börja runda av här, men väldigt kul, Marcus, att du ville komma och gästa oss i Studios i fotboll. Vad händer nu? Ja, får se vad som händer. Får komma hit fler gånger, det var ju supertrevligt. Exakt, va? Det är bara att bjuda in. Jag är ledig på dagarna. Men jag har öppen tal om det. Ändå, jag måste säga att jag tyckte det var helt obegripligt att du inte var nominerad till årets tränare förra året. Att ta Mjällby till en superplacering i Allsvenskan. Och sen inte vara kvar dels i Mjällby. Men du måste väl känna att du är redo för nästa steg, eller? Jo, men det gör jag. Framåt sommaren när det börjar bli varmt och gott så får folk vi ut det här igen. Gå. Ja, folk börjar få gå. Ja. Men nej, jag absolut är redo för något nytt uppdrag när det blir läge för det. Sen vad det landar i, det är mycket som ska stämma med både för egen del och för klubbarnas del. Och så där. Och sen om det blir i Sverige eller det kan dyka upp något annat utanför, det får vi se. Men jag har fått lite blodad tand. Ja, för detta. Alltså, och det får man ju oftast när det går lite sämre, om man säger, om man inte vinner och man har legat i botten eller åkt ut med Mjällby, så hade man kanske känt att är jag rätt för det här, eller? Men när det då gick så pass bra som det ändå gjorde. Mm. Och även tidigare med Kopparberg Göteborg också. Ja, nej, men det har ju varit bra på att vinna matcher. Har fått uppleva att ligga i toppen och vinna matcher och som sagt gick det i en semifinal med Mjällby och blir en femteplats som nykomling. Så att, nej, men det, som sagt, jag är redo om det är någon som är... Varför tränar du inte Mjällby den här säsongen då? Nej, det är en bra fråga. Jag vet inte. Men jag hade 1+1, så vi skulle väl liksom se lite hur det landade i det. Ja. Men de ville ha något annat. De var inte nöjda med en femteplats. Det blir inte Europa, så att då får de satsa högre. Så. Vi har läst vad de har skrivit. Och hårda bud på Listerlandet. Det är lite konstigt att höra. Men vi vill gå en annan väg spelmässigt. Och det har varit de här fina citaten från vem nu var ordförande och sånt där. Och vi liksom väntar nu. Här har vi en tränare som vi hade som topp 3 förra året, ja, va? Så blir det ingenting. Det känns ju, man förstår ju att så är i branschen. Det är tufft, men det är en speciell bransch. Det är en speciell bransch. Men man ska inte säga summera säsongen och så blir Mjällby trea och är i Europa, då har man gjort rätt val. Ja, blir man inte bättre än femma, så var det ett felval. Det är för tidigt att säga. Men summeringen, man ser det. Ja, men lyft med. Ja. Ser man dem, sitter vi här och sätter odds på dem i Europa League nästa år, då har de gjort det bra. Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Väldigt kul att du ville komma hit i gäststudios i fotboll. Tack så hemskt mycket, det var trevligt att komma hit. Och nästa vecka ska vi se om det har spelats några semifinaler. Då hade vi egentligen haft då en final i Svenska Cupen. Men vi får väl se lite var vi landar nästa vecka. Men känslan är väl att det kan bli rätt bökigt att få ihop den där matchen innan. Ja, vi får helt enkelt avvakta och se. Vi ses nästa vecka hur som helst i alla fall. Och vi som har gjort Studios i fotboll den här veckan, vi säger tack och hej!